Varmt välkommen till Strukturpodcasten Klart och ett nytt avsnitt om hur god struktur på jobbet underlättar tillvaro. Jag heter David Stjärnholm och jag är struktör. Struktur, ja. Är inte det ett väldigt hårt, tråkigt och fyrkantigt ord? Alls icke. I en alldeles purfärsk video som jag gjort i samarbete med 3mintalk.com och Profile Agency delar jag med mig av hur struktur tvärtom gjorde mer möjligt för dig att vara den du är och vill vara. Du finner den här videon på strukturbloggen.se. Och nu till dagens avsnitt som handlar om en oväntad och positiv effekt av att komma i tid. Den som kommer för sent till möten blir mindre hjälpt av kollegorna när den är i knipa. Det är vad en studie betitlad An Experimental Investigation of the Interpersonal Ramifications of Lateness to Workplace Meetings från University of Nebraska at Omaha pekar på. I studien undersökte Emeralds och Allen om hur sena ankomster uppfattas av de andra mötesdeltagarna och hur detta i förlängningen påverkar dessas vilja att hjälpa den som kommit sent i ett senare skede. Forskarna fann föga förvånande att sena mötesankomster väcker ilska och irritation hos dem som kommer till tid. Särskilt när orsaken till förseningen är något som den sena kunde ha påverkat. De fann också att irritationen gjorde att de som fått vänta inte var lika benägna att bistå med hjälp till den som kommit sent om den skulle be om det. Du och jag och vem som helst har därför allt att vinna på att göra vad du kan för att komma i tid till dina möten. Gör så här. Om du på senare tid kommit sent eller fått springa sista biten för att hinna i tid till ett möte och du vill komma mer i tid i fortsättningen, gör något av det här. Använd bara mötespåminnelsen när du behöver den så att du inte sliter ut signalen och den inte längre betyder något för dig. Sätt mötespåminnelsen till så exakt lång tid innan mötet du behöver bli påmind som det är möjligt. Om du sätter den till för få minuter innan så blir det såklart stressigt, men det är också vanskligt att sätta den till för många minuter i förväg. Om den dyker upp en stund innan du verkligen behöver gå så är det risk att du snosar eller stänger den när den kommer, eftersom du egentligen inte behövde gå än. Och du blir så upptagen av andra uppgifter som du bara ska lösa först att du ändå kommer iväg senare än du skulle ha behövt. Om mötet är någon annanstans än på kontoret, använd den karttjänst eller kartapp som du tycker bäst om för att på förhand beräkna hur lång tid du behöver för att ta dig dit. Boka in buffertid mellan möten så att de inte hamnar kloss an och du ska förflytta dig från det ena till det andra på nolltid. Och om du är tidsoptimistiskt lagd av dig och du är trött på att springa ofrivilligt, dubbla den spontant uppskattade förflyttningstiden slentrianmässigt så att du ger dig behagligare marginaler. Tror du att det tar 10 minuter, dubbla till 20 och så vidare. Till dess du märker att du blir bättre på att gissa rimligt. För om du kommer mer i tid till möten hinner du samla dig innan mötet börjar. Du kan vara mer fokuserad och närvarande också mentalt i mötet, vilket gör att du mer får ut det du vill. Du tycks också av den här studien som jag nämnde att döma få lättare hjälp när du behöver det, vilket gör att ditt arbete går ett snäpp smidigare. Är inte det värt besväret, sig? Vad har du för knep för att alltid komma i tid till dina möten? Tipsa mig i gengäld genom att skriva till mig på david@stjärnholm.com. Jag blir aldrig mätt på tips, knep, metoder och verktyg som förenklar för oss. Så välkommen att höra av dig. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.